titta. Där. Det går fan inte alltså. Oj fan. Här. Nej, går ju inte bra det heller. Så. Där kommer bilden. Där. Jag står och håller så här. Okej. En sista hälsning. Nej, när ni läser det här. Nej, när ni ser mig. Så. När ni ser mig och havet. Då är jag redan död. Jag fattar ingenting. Allting är så... Oj, nu blev den. Okej. Okay. Ja. Det är skönt att höra vågorna i bakgrunden. Detta är min hälsning till er, Sara och Paul. När ni ser det här, då är jag död. Och då är ni naturligtvis ledsna. Och ni har fixat med allting. Och ni har bränt min kropp och där ligger en urna. Och så tar ni ut urnan och så åker ni med båten ut och så slänger ni askan utanför Vinga. Det tror jag blir jättebra. Jag hade ju egentligen tänkt ta ett dopp. Men idag är det för blåsigt och för kallt. Så jag tror jag struntar i det. Och jag åker hem istället. Och kom ihåg, jag tror ni måste begära tillstånd från länsstyrelsen. Puss och kram, hejdå.